Vi tar det en gång till, fast du är jävla hetsig nu. Alltså, om jag håller så här. Ska vara hetsig? Om du låtsas så här. Så tar du i lite grann med rösten, så säger fan vad jag är bakfull och det är mörkt här inne nu. Mm. Nu. Fan vad jag är bakfull och mörkt är det här inne också. Och sen vill du bara panga på, men det är för att du har, kom igen nu. Men det är för att du har solglasögonen på dig. Snyggt, snyggt, hur fan. Ja, bra, bra.